Var är den? Nej, jag var på sängen. Jaha. Nu ska vi se. Särspel mellan Emma Östling och Hanna. Klar. Där kommer en boll. Där, vänster. Vänster vart då? Skogen. Allt är bra. Där alltså? Ja. Nej, där kommer den. Oj, kolla. Vart är den då? Där. Ligger där. Där uppe. Oh, spela på den sidan. Stå på vägen. Där har faktiskt jag också legat höjt en gång i tiden. Okay. Jag var ung. Emma Östling. Särspel. Hål 18. Jag tror att det går höger eller vänster då. Alltså här på sätt. Vänster. Oj, allt är bra. Den är borta. Där har vi problem kan jag säga. Emma Östling, serv nummer två. Nej, hon ligger där. Bakom är vi vägen. Ja, men vem är som ligger här vid grin då? Bra Emma, mitt i färg. Nu ska jag inte gå söka Emmas boll. Fusk. Emma Östling inspel på 18, särspel. Femte slag är gott, nu går sjätte. Tror vi. Tror vi. Ja, det rullar upp kanske. Oj, bra. Riktigt bra, bra Emma. Högre, högre. Ja, om du ska kunna vinna, ja. Hanna Hedriksvall, särspel mot Emma. Slag nummer två. Bra spel. Ja, bunker va? De verkar se bra för bra ut för att missa. Oj, det är precis vad vi trodde. Nej! I vassret. Vad är det som hände? Vilken match? Det är komisk match det här blir alltså. Ja, då tar vi tre dit, droppa fyra, slå femte upp då. Limma nu, dra i sex, då vinner de förmodligen. Kort F. Ja. Hoppas inte vi. Hanna för Hudik, putta för sex. Putta för sex där. Och den är lång. Oj. Och Emma ska två putta för åtta. Emma Östling, vi tror att de puttar för sju. Och vi tror att de puttar för sju. Nervös som alla andra. Liken är nervös också. Hår är bakom öra där. Ska vi se. En mössling. Särspel. Hård. Eller? Lös. Ska vi se. Hanna från Hedrik putta för sju. Och hon... Om allt stämmer nu så ska Emma putta för åtta. Och vinst av hålet. Mycket intressant. Ja, då vinner hon särspel i nätta klassen. Nej, hon missar den. Så här spelet går vidare.
Och den är vänster. Okay. Sädspelet fortsätter. Emma Östling slår ut på ettan. Ja då, den är med va? Ja då, röfen. Emma Östling är med i matchen. Ja, vi måste. Jobba. Emma har publiken med sig. Hela publiken är med och följer med Emma i särspel. Vi är alltså ute på ettan igen. Den är på kexet, men den är kort. Kort är nästan. Ja, putta om för fyra där då. Hanna från Hudik putta för fem. Där är hålet. Ser ut som bra putt. Oh, hon sätter den! Det är helt otroligt. Hon drar i den. Och Emma måste sätta den här på två nu då. För två och de delar hålet. Nej, två för vinst. Emma har ett plus slag. Ja. Slagskott. Emma puttar för bogey. Är det klart? Det är klart. Emma, grattis Emma! Nej! Ja. Ja. Jag vill tacka Beatrice och Lilla Mig för en så bra rulla. Och så vill jag tacka Anna för ett bra slutspel. Särskilt. Och så vill jag tacka tävlingsledningen för en bra tävling och ja. Mattis. Måste tacka dörren för att komma hit. Tack dörren för att jag kom hit. Varsågod.